på. Resten är lite matlådor. Vittman är nöjd. Och sen så någonting. Bara fortsätta så här. Så. Det här tror jag är normal funktion. En sida som hit sig. Och en till. Så. Här. Men det är också platt. Sen så. Nästa matlåda. Och en till. Så här. Nu är det där. Så. Tre matlåda på säck. Så. Men det är riktigt ändå. Det är gott. En. Två. Tre. Ta fram lite mer matlådor då. Sen där får ni lite där. Lilla. En. Och så var det mer dock jag skulle ha. Ett dock på den. Så. Nu slår jag. Jag vet inte lika mycket som jag gör. Så. Och sen två lock till. Och ett lock till ska vi ha. Så vi har ytterligare. Läcken jacka. Där till. Härligt. Och kan få den där. Så. Sådär. Så. Kylskåpet så här. In där. Två. Går in en tredje där eller? Precis så att det är. Och sen. De här två sista. Så. Det är bra. Och sen. Den här små lådan.